Já, við skulum sjá mér við innan. Hvað blir þetta við? Som om, þú segir fyrir Jesse. Hallt tjaft. Sér mann er restur munnum. Shit, hér enn okkur. Katrína, det är snäker man får tälja deras. Vi möts för 2-3 och vi flottar man nu 2 år. Vi är inte det. Vi klarar sladda vi. Vi gett en i tjada. Jag hör värde att fucking en. Kan jag botten tjämmer? Ta om du kär, ha? Är det så länge du har brukt på för att du så gott ut det? Du som inte gånger gärna kommer på mank? Vi rör inte bara vara romantiska. Ja, men det var ordentligt att pröva. Nu är det en taktik? Ja, jag skår igen till inlandsvarslarna. Visa mina moves. Psst! Du! Säger jag till hash? Nej, så var det inte. Men kantinan och studenter skulle nog sälja det. Okej, tack för det. Gå och se om du filmar med. Är Dr. Evil? Shit, det var några stora pisslingar. Ja, då borde du lyssna med mig. Det var skickligt realistiskt. Ja. Du, de ligger då så här. Med? Du, alltså. Ja. Det är du som har tecknat pisslingar och talven, va? Ja, själv var inte. Jag håller med mig. Galt om att vara. Ja, det är Jolo, men inte göra det efter. Okej, jag vet inte Jolo, men inte göra det efter. Kvar sitt snorbala efter mig. Fuck det. You have to go piss. Vet att det kan ta mig mer dirty än något. Lär mig visa det kan. Adne, rocka saxofonen med mig. Okej, här kommer det. Så säger jag, ena sålt ruskroner. Hej, Oman. Hallå, Bitti. Oman, kan ni inte få pengar, Oman? Helvete, kan du bruka pengar? De här har inga pengar. Ja, men Oman, vi ska inte se film i tog, Oman. Skojt jag det? Bruka stunden, John. Och Jolly. Tjaffa det, bruka stunden, John. Hör du ska säga? Ja, men Oman, jag har bara 5 kronor och Twix kostar 12 och Jolly kostar 14. Du fighter han lika väl. Allt läge, Jolly. Telefonen till Nils, att gå ner John. Hej, jag heter Cecilia. Är det att du inte byter överhåll? Ja, men om man inte tog en mankle pengar, om man. Här har vi några pengar, så blir Ivan för helvete. Ja, men Ivan, han är bara snus och är snus, inte? Jag sticker så en påse och i tjaft, eller så blir bjärska. Ja, men han snusar ejsne. Stjäl så att han twixer för helvete. Om man. Du betalar skatt att han lörste, du äger att han twixer i förväg. Om man, jag ska behöva 20 kronor, om man. Men så kallar du tjaft nu, så inte vänder jag revar och leder. Bye. Vad gör du väl? Ja, jag kan. Här. Jag kom på att sätta dig hästa soffna. Ja, okej, till sätta dig hästa soffna. Okej, ja. And I will always tough like this. Är du kom längt vid mina inledning? Ja. Det är som börjar sin flow just lite, hvis läraren säger fejl i mina inledning. Det är inte fejl i. Min tjeck skjöld min. Han vet det, han skriver en älskar mig. Jag ligger nog bara vägen. Ja, den vill jag snabba på, kom. Kunde du inte få hållit i uckarna? Kan jag släcka det? Du tog honom. Hví gengi í skúla, hví genga fölk í skúla. Ég svo stemmi korrupt, á angur tósa við mig. Ég nýtti bara, ég var nýtti hvað hann tósa rúm, men ég nýtti bara allir. Ég búskapin ega fölk að funda pá, eller hefur það alltid verið tíð, ég veit ekki. Andi drangi higgir, higg og pá með mér í snakki. Næsta ár svo það bæri í nemigrant og ég den eina sem ger nega til nýtti. Nå, Myrit, kommer du hända mig in? Hör en stor! Skulle du där? Hur skulle du hända mig in? Jag har inte sakon!